Hej på er och välkomna till dagens mattefilm som handlar om geometriska objekt. Vi ska idag titta både på några vangligt förekommande plangeometriska figurer och några rymdgeometriska kroppar. Vi börjar då med de plangeometriska figurerna och trianglarna. Det finns flera olika typer av trianglar, men en triangel är alltid en tresidig polygon månghörning. Tresidig polygon, tre sidor, som begränsas då av tre räta linjer. Ni ser tre räta linjer, vars skärningspunkter då, alltså ni ser här skärs de här två linjerna i en vinkel. Så de här tre räta linjernas skärningspunkter bildar triangelns tre hörn. Och vinkelsumman i en triangel är alltid 180 grader. Så här har vi några olika typer av trianglar. Här har vi två exempel på figurer som inte är trianglar. Vi ser att de här två räta linjerna, de skärs inte i en vinkel här. Det innebär att det här är inte en triangel. Och i det här fallet så har vi då en sida av triangeln som inte är en rät linje. Ni ser att den är vågig. Så det här är då två exempel på figurer som inte är trianglar. Oj då, här blev det lite upp och ner. Nu ska vi se så att skärpan hänger med också. Ja. Som sagt, det finns lite olika typer av trianglar. Vi börjar här med rätvinkliga trianglar. Och en rätvinklig triangel innehåller alltid en rät vinkel. Alltså en vinkel som är 90 grader. Som ni ser exempel på här. Och den här räta vinkeln kan ju befinna sig på lite olika platser i triangeln. Men så länge triangeln har en rät vinkel så är det alltså en rätvinklig triangel. Vi har sen då några spetsvinkliga trianglar. Och i en spetsvinklig triangel är alla tre vinklar spetsiga, alltså mindre än 90 grader. Så de här spetsvinkliga trianglarna har alla tre vinklar som är mindre än 90 grader. Tvärtom är det då i en trubbvinklig triangel. I en trubbvinklig triangel finns det alltid en trubbig vinkel. Och en trubbig vinkel är då en vinkel som är större än 90 grader. Den här vinkeln ser ni öppnar upp sig mer än 90 grader. Den här vinkeln är trubbig, den är större än 90 grader. Den här vinkeln är trubbig och den här vinkeln är trubbig. Så det var tre exempel på trianglar som har fått sitt namn utifrån vinklarna. Men det finns andra typer av trianglar också. Här har vi då exempel på liksidiga trianglar. Och en liksidig triangel är en triangel där samtliga tre sidor har samma längd. Här ser vi då fyra exempel på liksidiga trianglar. Samtliga sidor har samma längd. Dessutom är samtliga vinklar lika stora. De är 60 grader alltså, eftersom vinkelsumman är 180 grader. Så oavsett hur stora de här trianglarna är, så är vinklarna alltid 60 grader i en liksidig triangel. I en likbent triangel istället då. Jag ska se så att det här hänger med. I en likbent triangel så har vi två sidor som har samma längd. Och de två basvinklarna då. Ni ser de vinklar som knyter ihop den tredje sidan då. De två basvinklarna är alltid lika stora då i en
i en likbent triangel. Så de här två vinklarna är lika stora eftersom de här två sidorna har samma längd. De här två vinklarna är lika stora eftersom de här två sidorna har samma längd. De här två vinklarna är lika stora eftersom de här två sidorna har samma längd. Och samma höjd. Så det var likbenta trianglar. Vi går vidare då till fyrhörningar. Och fyrhörningar, alla fyrhörningar är då en fyrsidig polygon. Kommer ni ihåg? Polygon, månghörning alltså. Som begränsas av fyra räta linjer vars skärningspunkter bildar fyrhörningens fyra hörn. Så samma grundförutsättningar, fyrsidig polygon som begränsas av fyra räta linjer vars skärningspunkter bildar de fyra hörnen. Vinkelsumman i en fyrhörning är alltid 360 grader trots att de ser väldigt olika ut. De sidor som saknar gemensamma hörn, de här två, kallas motstående sidor. Motstående sidor, oj förlåt, de här är också motstående sidor. De här är motstående sidor, motstående, motstående. Och de sidor som har, som delar gemensamma hörn kallas för närstående sidor då. Så de här, de två sidorna är närstående, de två, och så vidare. När det gäller fyrhörningar så, förlåt, vi ska ha med det här också. Här har vi två exempel på figurer som inte är fyrhörningar. Ni känner igen det från exemplet med trianglarna. För här är det inte en rät linje. Och här skärs inte de här två räta linjerna i ett gemensamt hörn. Så därför är det här inte fyrhörningar. Fyrhörningar har ett speciellt släktskap. Och vi börjar då med den figur som kallas för just fyrhörning. Det är det mest precisa namnet som vi kan använda för den här typen av figurer. Den består då av fyra sidor, fyra hörn, fyra vinklar. Och ni ser att de kan se ut på många olika sätt. Sen börjar vi precisera då de här olika typerna av fyrhörningar. Och det första steget är då en parallelltrapets. Och parallelltrapetsen är då alltså ett specialfall av fyrhörningen. Parallelltrapetsen är en fyrhörning eftersom den har fyra sidor, fyra hörn och fyra vinklar. Men det som skiljer parallelltrapetsen från fyrhörningen är att minst ett sidopar är parallellt. Ni ser att här har vi två parallella linjer. Oavsett hur långt vi förlänger de här linjerna så kommer de aldrig att skäras. Det är innebörden då av att vara parallella. Så här har vi två parallella linjer, här har vi två parallella linjer och här har vi då två parallella linjer. Så en parallelltrapets är alltså då en fyrhörning där minst ett sidopar är parallellt. Och det finns olika typer av parallelltrapetser som ni ser. Det kan se ut på lite olika sätt. Sen går vi vidare då till ett specialfall av av parallelltrapetsen. Nämligen parallelogram. En parallelogram är en fyrhörning eftersom den har fyra sidor, fyra vinklar, fyra hörn. Det är också en parallelltrapets eftersom den har minst ett sidopar som är parallellt. Men det som skiljer parallelogrammen från parallelltrapetsen är att en parallelogram har två, båda sidoparen är parallella. Ni ser de här två sidorna är parallella och de här två sidorna är parallella. Samma sak här. Även parallelogram kan ju se olika ut. Men det som är gemensamt är alltså fyra sidor, fyra hörn och så båda sidoparen parallella.
Ett specialfall av parallellogrammen är då romben. Så romben är alltså då en fyrhörning, fyra sidor, fyra hörn, fyra vinklar. Det är en parallell trapez eftersom minst ett sidopar är parallellt. Det är också en parallellogram eftersom båda faktiskt sidoparen är parallella. Och det som är speciellt för romben då, det som skiljer den från parallellogrammen, är att samtliga sidor har samma längd. Vi går vidare sen då till ett annat specialfall av parallellogrammen. Så rektangeln är alltså en fyrhörning. Fyra sidor, fyra hörn, fyra vinklar. Det är en parallell trapez. Minst ett sidopar är parallella. Det är en parallellogram eftersom båda sidoparen är parallella. Och det som skiljer rektangeln från parallellogrammen är att vinklarna, samtliga fyra vinklar i en rektangel, är räta. Och det gäller alla rektanglar oavsett hur de ser ut eller är vridna. Så en rektangel är alltså både en fyrhörning, en parallell trapez och en parallellogram. Men det mest precisa namnet är alltså rektangel eftersom den dessutom då har räta hörn. Däremot är en rektangel inte en romb eftersom samtliga fyra sidor inte har samma längd. Sista exemplet är då kvadraten som då är ett specialfall av fyrhörningen eftersom den har fyra sidor, fyra hörn, fyra vinklar. Det är en parallell trapez eftersom minst ett sidopar är parallellt. Oj, förlåt, nu kom det inte med så här. Minst ett sidopar är parallellt. Det är en parallellogram eftersom båda sidoparen är parallella. Det är dessutom en rektangel eftersom vinklarna är räta. Det är också en romb eftersom samtliga fyra sidor är lika långa. Och som sagt, det är också en rektangel eftersom vinklarna är räta. Så en kvadrat är alltså en fyrhörning, det är en parallell trapez, det är en parallellogram, det är en romb, det är en rektangel. Men det mest precisa namnet är kvadrat. Då så ska vi titta lite grann på cirklar också då. En cirkel är då en plangeometrisk figur med samma avstånd från medelpunkten till vilken annan punkt som helst på periferin. Periferin är det här då alltså. Så samma avstånd från medelpunkten ut till vilken punkt som helst på periferin. Så om man drar en rät linje då från medelpunkten ut till vilken punkt som helst på periferin, så har man dragit en radie. Och den behöver inte vara just där som sagt, utan det kan vara dit, det kan vara dit, det kan vara dit, ja det kan vara till vilken annan punkt som helst på periferin, så är det en radie. En rät linje från medelpunkten till periferin. Radiens dubbla längd då kallas för diameter. Några säger också diameter, men jag har fått lära mig diameter. Så jag säger diameter. Diametern är alltså en rät linje från en punkt på periferin genom medelpunkten och vidare till en annan punkt på periferin. Det kallas alltså diameter. Och en cirkels diameter är alltid dubbelt så stor som samma cirkels radie. Och även diametern kan ju alltså då dras var som helst genom från vilken punkt som helst på periferin, rät linje genom medelpunkten vidare till en annan punkt på periferin.
diameter alltså. Här har vi då exempel på räta linjer som inte är radier, eftersom den här når inte hela vägen ut till periferin, utan man behöver då dra den hela vägen ut till periferin. Drar man den från en punkt på periferin genom medelpunkten och vidare, nej, då är det heller inte en radie, för den stannar i medelpunkten. Samma med diametern här, att det måste gå hela vägen till periferin. Drar man den utanför periferin, då är det heller inte en diameter. Två andra typer av polygoner som ni kommer att träffa på är pentagonen. Pentagon är alltså då en femsidig polygon som gränsas av fem räta linjer vars skärningspunkter bildar femhörningens femhörn. Och vinkelsumman i en pentagon är alltid 540 grader. Och så har vi då hexagonen, eller sexhörning då, som alltså är en sexsidig polygon som begränsas av sex räta linjer vars skärningspunkter bildar sexhörning och sexhörn. Och vinkelsumman i en sexhörning är alltid 720 grader. Vinkelsumman i pentagonen är alltså 540 grader. Då så ska vi skifta fokus och gå vidare till de rymdgeometriska kropparna. Vi täcker över här så vi kan fokusera först då på rätblocket. Och rätblocket är då en kropp som består av sex sidoytor. Om ni tänker er som en tärning så har vi ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 sidor. De flesta förpackningar, eller många förpackningar i alla fall, är ju rätblock. Så det är ett rätblock är en kropp då som består av sex sidor eller sidoytor. Åtta hörn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Och 12 kanter kallas de här för då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vilken har jag glömt nu då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kanter. Så 6 sidor eller sidoytor, 8 hörn och 12 kanter. Alla rätblock består av det här. Oavsett hur de ser ut och är vridna och vändna. Ett specialfall av rätblocket är då kuben. Så kuben består också då av 6 sidor eller sidoytor, 8 hörn, 12 kanter. Men samtliga kanter har då samma längd i en kub. Och det har jag kanske inte riktigt fått till exakt i den här bilden, men som sagt, en tärning är ju då ett exempel på en kub. Samtliga kanter har samma längd. Så en kub förhåller ju sig på ungefär till ett rätblock på ungefär samma sätt då, som en kvadrat förhåller sig till en rektangel. Det är samma motsvarighet då, inom rymdgeometrin. Vi har en cylinder sen. Det är en geometrisk kropp som avgränsas av två likadana basytor. Vi ser att vi har en cirkel här och så en mantelyta som löper runt hela basytornas omkrets. Om ni tänker, jag tror att det lättaste att relatera till det är ett sånt här chipsrör. Jag ska inte säga vad det är för märke. Men ett chipsrör, och ni känner säkert till att vi har en cirkel i botten, en cirkel i toppen. Och man skulle kunna klippa loss den här mantelytan då och få veckla ut en rektangel.
Vi har sen då en kon. En kon består av en basyta och linjer då från varje punkt på basytans kontur till en och samma punkt, apex, spetsen här, toppen. Vi har pyramiden sen då som består av en polygonformad basyta. Här ser vi att det är en kvadrat, eller det ska vara en kvadrat i alla fall. Och från den här basytan så stiger då ett antal trianglar som har sin bas i basytan. Fyra trianglar i det här fallet då. Och trianglarna möts i en spets som också då kallas för apex. Apex. En pyramid då som har en triangel som basyta kallas för tetraeder. Och det kanske ni har sett sådana här små kaffemjölksförpackningar. Det är i formen av tetraeder. En pyramid då som har en kvadrat som basyta, som den här som vi ser på bilden, består då av fem hörn. 1, 2, 3, 4, 5. Den har fem sidor eller sidoytor. Vi har kvadraten i botten och så fyra trianglar som stiger upp därifrån då. Och åtta kanter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den sista kroppen vi ska titta på, det är klotet. Oj, då ska vi få se det på bild också då gärna. Nu var det bökigt här. Ett klot är då en rymdgeometrisk kropp vars begränsningsyta är en sfär. Så ni kan tänka er själva, om ni tänker er en jordglob, det är ju ett klot då. Och där kartan är tryckt då är det som kallas för sfär. Sfär. Avståndet då från klotets centrum, alltså mitt i bollen eller jordgloben eller klotet då alltså, ut då till begränsningsytan är lika stort oavsett vilken punkt då. Så klotet är ju den tredimensionella versionen av cirkeln då. Det där var några exempel då på plangeometriska figurer och rymdgeometriska kroppar. Vi ska jobba vidare med det i skolan. Vi ses, hej!